Idag ska jag använda de här när jag gör Bolla la Diavola, det givna köksredskapet Nunchakos. På riktigt vi ska använda de här. Det är en fantastisk rätt, häng med nu. Det blir svingott och lite kung fu också. Ja, ska vi börja med att diskutera med filter? Kära kusin, det är en del som har er åsikter om det med filtren du lägger på här. Ja, jag har sett det. Det är ju skönt att det är liksom folk som doktorerar i fotokunskap som, ja, som får ha synpunkter. Det är härligt. Nej, jag har ju lagt på sån här, alltså gjort softfokus. Ja. Som är gjort det efter bearbetningen, va? Och ja, Hollywoodfilter har kallats, eller skönhetsfilter. Jag har tänkt att du behöver all hjälp du kan få, va? Att försöka, det är det folk är kritiska, att försöka rätta till den här perfekta varelsen. Ja, det är en förolämpning. Ja, utan mot Gud skulle jag säga. Förut så har vi gjort så här då. Men det är väl viktigt att vi alla ska se lika, allt på YouTube ska se likadant ut som alla andra. Så att vi får väl sluta med det då. Kan vi köra nu? Ja. Var det inget mer vi skulle prata om? Nej, jag känner att vi... Okay. Nu ska vi laga mat och vi ska göra en diabola och ni undrar naturligtvis ska ha någon chack och sådana till. Det kommer jag till senare. Det är kanske inte det mest naturliga köksredskapet, men det funkar faktiskt i den här rätten. Det går bra med en pinne också. Men till att en riktig diabola, djävulens kyckling, så behöver vi naturligtvis en hel kyckling. Vi behöver lite färska kryddor. Vi behöver paprikapulver, vi behöver en citron, vi behöver peperoncino, vi behöver peperoncinoolja, vi behöver olivolja. Och sen så ska vi göra en liten cotorno som vi ska grilla tillsammans, så vi behöver lite grönsaker bara. Men vi börjar med att göra själva, vad ska man kalla det, glazen eller ja, kryddblandningen vi ska ha på kycklingen. Vi börjar med att köra ner de färska kryddorna. De här är faktiskt från trädgården, växer fortfarande. Och vad har du för någonting då? Det är oregano, lite rosmarin. Jag går in med chili, citronzest och så oljorna. De här är faktiskt helt fantastiska. Det är som att ha färsk chili konstant. De ligger i olja, riktig extra virgin olja. Lite sådär. Ska öppna upp kycklingen och jag gör det genom att liksom ta bort ryggraden här. Sådär, där tar vi bort helt enkelt. Då var det dags för nunchakosarna. Vi lägger en liten handduk under. Det här går ju bra med en liten kött. Hammar och sånt där. Men nu, för sakens skull, ska vi använda de här. Hopp. Är ni med då? Hopp. Hopp. Paolo, hur många titelmatcher i boxning har du gått? Fyra. Fyra. Och nu har du en död kyckling som motståndare. Det har gått ut för. Det har gått ut för. Jag blir gammal. Men jag tror att jag vann den här titelmatchen. Vi saltar på. Vi vänder. Och ni ser att det här med bankningen, det har ju verkligen ett syfte. Vi får den mycket, mycket plattare. Och kolla på den här härliga färgen. Vi ska göra en cotorno till. Vi bara skär upp i stora skivor på med lite. Först peperoncino, lite salt. Och vanlig olja. Så har jag liksom, som jag brukar göra, det går också med vanlig kol, men jag har liksom, här har jag morse, eller tar en timme ungefär, jag har lagt på en ordentlig hög med ved och så har jag liksom eldat ner det till glöd. Och då kommer jag få
en helt annan liksom smakdimension. Vi går på. Då har vi fått en inre temperatur vid benet vid 82 grader. Jag snackar mycket om det här med att, liksom, att man ska ha det liksom blod i biffen och så. Men kyckling ska det vara rätt temperatur. Så var noga att mäta temperaturen. Sådär. Kolla på den där. Hur snygg är den där? Och så lite snyggt grönt på toppen. Faktiskt från trädgården där. Där en till kusin. En till mig. Prova djävulsk kycklingen. Ni kommer att älska den. Prenumerera på kanalen. Köp gärna mina produkter. Och jag sänder iväg med en grande. Varsågod.